I Carnegie Private Bankings senaste strategirapport hittar vi två investeringsteman. Ett av dem pratade vi om i förra filmen som handlar om att diversifiera med försäkringsrisk. Och det andra temat som vi har valt att lyfta upp är Sydafrika. Och då frågade jag Helena, varför är Sydafrika så intressant just nu? Jo, det har skett ett stort, väldigt intressant politiskt skifte. Efter ett decennium av korrumperat vanstyre under Jacob Zuma så har man nu fått en ny president i Cyril Ramaphosa. Advokat och affärsman som nu har tagit över. Mycket intressant, han har en diger reformagenda. Inte minst för att attrahera investeringar, men också till exempel då att klargöra gruvrättigheter som är en så viktig sektor för landet. Det vi redan har sett, och det är intressant, det är hur optimismen nu börjar gry. Titta på bilden här. Hushållens framtidstro i ljusblått har skjutit i höjden. Företagen i mörkblått är lite mer skeptiska, men vi kan ändå se hur deras pessimism de senaste åren nu har bottnat och börjar vända uppåt. Mycket intressant det som sker. För vem är den här investeringen rätt för då? Den långsiktige återigen då. Det tar tid att genomföra reformer, man har många utmaningar i landet och det tar tid att man kan skörda frukterna när man väl har gjort en reform. Men sen kan vi också dra lärdom från andra länder. Här ser vi till exempel i blått vad som hände i Brasilien när Temer klev in och tog över makten, också ett politiskt skifte, gav börsuppgång. Och vad som hände i Indien när Modi tog över den politiska makten. Men som ni ser, det är positiva börsreaktioner. Men på tidsaxeln så sträcker den sig till 4 år. Så att det gäller att orka hålla ut och vara långsiktig för att kunna skörda de positiva effekterna. Och här då? Ja, ja. Vad ska jag köpa för produkter? Jo, då är det ju så här att fonder enbart riktade mot Sydafrika är svårt att hitta utanför landet. Däremot finns det börshandlade fonder, så kallade ETF-er, som enbart är inriktade mot sydafrikanska aktier. Men i dem så domineras de av ett stort mediebolag som heter Naspers, som i sin tur äger 30% av kinesiska Tencent. Så de här styrs ju en hel del av faktorer som inte handlar om förändring i Sydafrika. Ett alternativ är ju aktiva Afrikafonder. De innehåller ju väldigt mycket Sydafrika, vissa över 50%. För där är den största ekonomin och den största börsen på den här kontinenten. Och börsen i Johannesburg är till och med större än Stockholmsbörsen. Och tar man en aktiv Afrikafond, ja, då kan man få dels fler länder än Sydafrika, men man kan också få bolag och sektorer som påverkas av de förändringar som vi nu tror kommer ske. Och mer om det här investeringstemat så hittar man i Carnegies hela strategirapport som man hittar på www.carnegie.se/privatebanking. I nästa film så kommer vi prata om vilka rekommenderade tillgångsslag som ni i investeringsteamet skriver om i senaste strategirapporten. Mm.